Efter uppbrottet från Camilla Läckberg är Martin Melin singel och han känner just nu varken behov av att dejta eller flirta. Det beror delvis på att han är fullt upptagen med att färdigställa den tredje kriminalromanen om polisen Thomas Hallgren. Lite senare i vår räknar Martin med att vara färdig med boken och då kanske dejtingläget ändras. Och när det är dags finns det många som är intresserade. Martin kontaktas av uppemot 50 kvinnor i veckan, ofta via sociala medier. Uppenbara raggningsförsök intresserar inte Martin. Det krävs lite mer finess om det ska funka. Fraser som "du verkar jättetrevlig, jag vill träffa dig" är inget som Martin hajar till för. Martin är också en nybliven 50-åring och han tycker själv att han är i bättre fysisk form än någonsin. Han tränar mycket och i höst siktar han på att springa Lidingöloppet.